Nu har jag gått ner genom den här klöften här som är lite grann skummelt som inte vågar rösta. Gå på och ska prata om den här vorten där. Vi ser om vi kommer oss över det här partiet. Lite snö här. Fjärna den vart. Ekna vits att den är här. Här området ekna. Så väldigt behagligt för att gå i. Här är ganska grejt att gå när det är snö, men nu är det inte så här. Vi ser om vi klarar att komma oss över på den här sidan. Får vi till det. Det är lite skummelt i den här. Men... kommer den här vidare här. Där är vi över skumla partier. Det var kliven jag var här. Så ser det ut. Yeah.